Ja visst, jag ont när knoppar brister. Varför skulle annars våren tveka? Varför skulle all vår heta längtan bindas i det frusna bitterbleka? Höljet var i knoppen hela vintern. Vad är det för nytt som tär och spräng? Ja visst, gör ont när knoppar brister. Ont för det som växer och det som stänger. Ja, nu är det svårt när droppar faller. Skälvande av ängslan tungt de hänger. Klammar sig fast vid kvisten. Sväller, glider. Tyngden drar de nedåt. Hur de klänger. Svårt att vara oviss, rädd och delad. Svårt att känna djupet dra och kalla. Ändå sitta kvar och bara darra. Svårt att vilja stanna och vilja falla. Då när det är värst och inget hjälper. Brister som i jubel trädens knoppar. Då när ingen rädsla längre håller. Faller i glitter kvistens droppar. Glömmer att det skärrades av det nya. Glömmer att de ängslades för färden. Känner en sekund sin största trygghet. Vilar i den tillit som skapar världen.